Yeah, boy. Jag har lagt in lite videos där ju. Ja, jag har ju lagt in. Yo! Yeah, boy. What's up, everybody? Idag gör vi debut på YouTube. Sitter vi. Så vi streamar på Facebook, Twitch och YouTube just nu. Jonas, Andreas, Tony, Jonas, tack för dubbelt tack, Fredrik, Emily, otroligt stort tack. Yeah, boy. Har ni inte varit inne på YouTube-kanalen, gå gärna in. Säg hej. Bara för att jag vet inte vad man är. Erik, känner du mig? Tack för att yeah, boy. Tingling, hur var stiltosen? Du är inte online, va? Jo då, bara bra, Matte, bara bra. Helt okej. Schysst. Description blir ju... Vad cool. Okej. Okay. För det som undrar, jag håller på att kolla på YouTube. Ah! Du måste ju lägga till det där ju. Ja, det måste du. Yeah, boy. Evert, känner du mig? All right. Nu så. Vi fan live på YouTube. Check va. Bara vi den. Nu funkar inte min Facebook. Fan vad skönt. Oh, ja. Whenever. Eller på lös. Fågel, är du här? Ja, jag är här. Ska vi köra? Jag sitter och kollar på film, ser du. Kollar du på film? Jag kollar på Prison Break ytterligare en gång. Vad rolig. Den här serien är fan den bästa serien i hela världen. Ja, då hoppar jag in inte riktigt längre. Jag kommer alldeles. All right, då har vi Jonas på en gång och Tano kommer sen. Så. Det är en massa roligt. Super Tano. Coolt, Matte. Snyggt. Matte har hittat vägen in till YouTube. Ja, det har jag gjort. Jag sitter och kollar där nu. Och tre tittare på YouTube, vet du. Ja, men jag vet inte hur jag får upp den. Alltså. How does it work? Jag vill också chatta med er. Vad fan, grabbar? Va? Jag är helt nog på detta. Okay. Där. Woo! Ah, det kan jag tänka mig, Matte. Det kan jag fan tänka mig alltså. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Okay. Det är jag och det är hår. Let's go! Det rimmar ju. Nu ska vi hända grejer här. Streaming, du får bra va? På alla tre plattformar. Någon på Twitch och sådana på skärmar. Facebook. Det är bra. Twitch är också bra. Tisdag kväll. Hej Matte. Guys.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. We've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Well, move. Tusen om. Go ahead. There! That's the target we've got on contract. You're a little bit bigger. That was me. Copy. Oscar and Mike. Copy, Oscar and Mike. Yeah, boy. Most wanted designation accepted. You're a target now. You do that under me, Vet. Yeah, Emily. Jävligt roligt, Matti. Riktigt kul spel faktiskt. Rekommenderas. Jag ska fortsätta lite mer nu när min lock kommer hem. Han är min mentor här. Det tar jättelång tid att komma in i det spelet. Jag har varit inne och kör lite idag själv. Ja. Vi träffar på en annan också. Häromdagen. Han var riktigt hyped. Han kunde ju allt. Jag hade lite problem med... Tack. Men jag löste det. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Ska man spela det spelet? Jag ska spela det. Vi ska bara spela själv. I'm in their sights. I see you. If you survive, you'll earn your freedom. Fight's ready.
Get yourself sorted. You're up next. Some blood. You win this fight, you return to the front line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. I'm in their sight. Go back to the front line. Urgent. Waypoint marked. Ignore last. Heal up. Never mind. Enough. Anyone have spare armor? Yeah, so finish the mission. Oh, they're pissing. That one, but we'll be back to finish the job. Oh, look, fuck you, level 655, Playmobil. Jag ska köra ett game till för att kolla, för jag verkade ha lite... Nu ska jag också. Yeah, boy. Bara bra, Jonas. Tack som frågar. Bara bra. Idag kör vi från YouTube också. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Jag har inte spelat i morse för det var ett jävla ont i röv.
Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Bring it back. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Gavin, jump some gear. Check. Kom och avsluta någon som inte ens han. Fattar du? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. I'm coming back. Shots good. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Got roughed up in there. We're bringing you home. If your team has the cash, they can pay for your release. Han ägde dem. Tack så mycket. Yo, Mr. Crazy Gaming, what's up, brother? Thank you for the subscribe. Welcome, my gubbe. Welcome to YouTube. Ni som inte gjort det än, det här har varit jättestor hjälp att få upp mig över 100 subscribers på... Du kan väl on me. På YouTube. Det här var tack. För då får jag en personlig länk, inte som konstig länk som jag har just nu. There's one more in that house. Varför lämnar han då? Vad fan? Alltså stanna kvar, spela. De här killarna, jag lägger så mycket tid på dig. Det är det som är tråkigt med... Vi är två som späckar han, varför det? Det är jag och en till.
tror det är en kille som kör park. Jag ska inte lämna honom, han har varit lojal, han har slagit på honom. Han bad den andra om att kommunicera. Jag tycker det är tråkigt att bara lämna. Eller när någon lämnar den. Alltså. I didn't hear it. Oh, you heard it? He went in through the other door. Landed on you. He got killed. Oh, dead. Yeah, the guy down was killed by somebody else. Really? I didn't see. Yeah, I saw it. What if I lose? Are you for next game? I have some friends waiting for me, bro. I'm just playing 2-3 quick games to warm up. I'm streaming. En fisk, vi pratar alltid. Bad luck. GG. GG, bro. Är du redo? Har du kollat färdigt på din film? Jonas, jag ska bara äta. Kom. Jag ska bara äta. Kom. Jag ska köra någon random. En kille var jätteduktig faktiskt. Mitt problem är jag hoppar alltid ner. Boy. Det är alla andra som hoppar. Jag tror jag är Rambo där. Ja. Linus. Greitor. Hej! Är du kommit? Varför kastar den ner mig till AFK-kanalen? Det gör den automatiskt. 10 minuter. Börjar du inte prata? Botten bara skickar den. Du använder den. Jag är bajt. Ja, jag bara tjuskopper. Ska ha 10 minuter. Fan, jag har så jävla svårt att avbryta och kolla på film när jag kollar film alltså. Ja, men jag är likadan. Jag vill gärna kolla färdigt. Man är ju nyfiken. Ja, det är bara att det här är 6 säsonger och 20 avsnitt varje säsong. Varje säsong är... på, eller varje avsnitt är på 40 minuter. Ja, och så har du ju sett säsongen innan. Och all hela den jävla serien. Ska du ändå kolla yes. Ja, skit yes. Ner dig, då kan du lika gärna komma direkt. Alltså. Yes. Kungen, det var den, vilken serie var jag hoppade av mitten. Sons of Energy. Du kollar typ kanske 7-8 säsonger. What the fuck, det är 15 kvar. Nej, jag hoppade av mig då. Ja.
4, 5, 6. Det är lagom. Jag hatade det så, när de gör serien att det ska vara så jävla spännande hela tiden. Man tröttnar ju fan aldrig. Ja, ja. Vi ska köra med någon random en 3 så länge. Ja, gör det. Det är bra. Nu har jag frågan. Oh my god! Mm! Jag skulle egentligen varit live på TikTok också, men det är ju inte alla konton som har tillgång till att bli eller kunna streama från TikTok. Jag skickar in en ansökan idag. Vi får se om de accepterar. De lär ju kolla på mina follow. Jag har typ 5 follow. Vad ska du streama? Men det är häftigt att man lagt till den funktionen att man kan. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. All right. Narkos, Alec. Jaha. Oh. Oh my god. Oh my friend. This fucking game. Oh. Oscar Mike. Perfect. Look here, bang. County contract location. Let's go. This fucking gulag. Bro, with the king of the gulag here. Very, very hard, bro. Very hard, bro. Where are you from? Sweden. Spain. Sweden? Yeah. Okay. Where are you from? Italy. Italia. Mangiare, mangiare. No, mundial. Europeo, my friend. Europeo. Mundial is... Borde fan ni kunna förstå alla superbra kriser ju. Nej, nej, nej. Fan ska italienska hit. Kommer inte på det. Historia. Ain't happening, bro. España, I think it's good. Bernardo, Cristiano Ronaldo from Portugal. Hey, de är bredvid oss ju. Ja, España är más fuerte. Sicka bazur. I think I got football.
jag. Jag ska slå han igen, men jag hittar inte. Pushan, det är bra. Jag klickar han. Är det då? Snipe him. Ja. Nej, det är bra. Ah, okej. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Well, has neighbor. There's more on you. No way. No your teammate's fight. In the gulag. What the fuck? If they survive, they can redeploy. Ryzen, run. Run with 10,000. I'm running. I'm coming home, mama. I'm rich. Taking a stick. Yeah, boy. Lagging. Andreas, like. Vi kör med rat. Nu undrar vad det är. Eyes on scavenger contract. Ja, skitvågen. Yeah, boy. Johnson. Tano. Tano skulle komma. Andreas. Yeah, boy. Yeah, nah, gubbe. Tjena! Läge! Yeah. Glöm inte att subscriba till Youtube, jag like that. På den Youtube. We've got gas moving in! Teammate has been cleared for redeployment. Couple of dogs, bro. No, I want to buy my pet Poggle back. Ah no no, dobbiamo shoppare, ok, ok. Yeah boy. Shoppare the friend. Io spero se non bocca se ne sdoga. 2000. Ah, what's the problem, bro? No, you feel you fed back, boss game, right? Thank you. Go, go. Couple of doubt. Everyone is in safe zone. Venta, if you're buying. The Venta, I'm coming to the Venta, mate. Okay. Make your brand. You're welcome, bro. I'm addicted. I mean, make addicted and pump it. Vai, vai, shop it. Got a loadout drop in there. Frutti di mare. Dovrat här. Take the helicopter or no? No. No. Oh, where is it? Ah, okay. I don't have a sniper, bro. Target designated. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Two down, two down, two down. Two down. Okay. Yes. Go, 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 go. Two down is perfect. Oh, I one shot to the last. One shot to the last. Sighting in. Ah, okay. They reviving in here. Yes. Ah, super. Super push quick, to the limit. Yeah, yeah, yeah. Push it to the limit. Whoa. People up here. Ah, come on. I heard there's a sniper. There's a sniper. Enemy UAV overhead. There's one there. Fall your back. Understood. Wait, cancel that.
Phantom armor. Enemy UAV overhead. De har flera UAVs bak, så är det klockrent här. Sighting in. Jag vill bara kan gå den. Push it to the limit. Men det sitter en i huset här med någonstans, något av husen. Vad är bra. Tjena Johnson! Ecco, pop, har du subscribe per canale? No, no, allora, sto scappando. Allora, tu vari da subscribe? Shop ammunition box, please, o no? People here! Enemy movement! Watch out, I'm going. Break? No! Break? Madò! Holy fuck, I'll put on him. Oh, where are you? Mover! Okay. Ammo box, ammo box. He's throwing stuff. Stop UAV. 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 Dai, ecco qua. Non è possibile una cosa così. Can I break? Can I break? Can I break? Can I break? Fuck off, can you fix it? And pick in alla sino scott. You win this fight and you return to the front line. Yeah, boy. You lose, you're done. Yeah, one team combo. No, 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 no. Run, bro. You're the last one on your team. Finish the job. You gave him a proper score. Never mind. Var den låda ända där bort? Det var en kvar. Har jag inget att göra? Jag vet, kan jag inte göra något? Fan, jag måste göra skall. Jag är där. Eyes on scavenger contract. Scavenger contract. Wow, jag spelar som en riktig båt. Är du med mig? Corona. Det är bra, kom inte undan. Contract updated. Innan du köper in, för nu ska jag pissa också. Ska jag göra? Säg till innan du köper in, för nu ska jag kissa också. Vad bra. Den där sta pazza. Nej. Det är folk där på vid pesta hållet. Pesta, ja. Super. Super sonas. Super. Jag ser dem på taket där uppe. På det stället? Ja. Objectives update. Move to the next location. Money, money, money. Fan, kan de missa det? Grazie mille. No, the mille. Thank you, gracias.
They are ghosts. Take the last. Well. Contract objective. You okay. Take it, you take. Whoa. I should put fucking load down. Baby. All supply boxes found. Solid work. Let's buy a loadout, guys. I shop UAV. Oh, shop UAV. UAV overhead. Don't, shelter. Friendly loadout. Oh, I can't hold it. Can I fence the UAV? Ammunition box. Two. Shop. Shop ammunition box, bro. Shop, shop, shop. Spare ammo if you need. Yeah. UAV, bounty. Okay. Bounty contract located. Affirm that bounty contract. Moving up. Okay, shop, you have shop, the box. No, no money. Finish the shop. Positive ID on the bounty target. Oh. He's taking the car. He's driving to the gas station. Oh, ma questi stanno... Be advised, cross friendly precision airstrike inbound. And I'll put on zip light. Gas is moving in. Oh my god, come on. Six men on a vehicle again. People in there, people in there. Got them. He's one shot. Oh. Come on. Help me. You get one fucking. Oh my. The bomb. Zero. The yeah. Enemy UAV overhead. Oh, fuck off. I took it. He lands somewhere in Boneyard also. I'm supposed to, Jerry. I see him. He's breaking the car. Mark out, I'm going. For the field upgrade. With the car? Yeah, he with the car is breaking. Oh, okay. Where are you? Where is this? Qua? I'm here. Stand by for coordinates. Enemy movement! Push to the limit. Pushing to the limit. Airstrike target marked. Take it out. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. I'm not a cluster. There we are. Program. They're losing ground. Pushing to the limit. In this house. Other house. Nothing here also. No. Backyard. Ecco. Let's. Separate, you motherfuckers. They come in for box now, also. And they play. Okay, hand it down, yeah. Come in now, hand it. Daddy. And in there. Inside. Yeah, boy. Arrest. What? Det är slugjävel, var är han? Push it to the limit. Du har breakat honom, push it to the limit. Det är en kvar också, de är två där i det. Det sista, nej det sista. Nej, det är bara fint. Han är där, höger om mig. Oj, killen. Jävlar, vad arg du var. Vad roligt. Gå och köpa tillbaka, du har bajski station på dig. Horse, my friend. Horse. Man, he's elephant, not horse. Elephant died. Oh. Stand by for coordinates. How really horse? Tack, Shoppa. Tack så mycket för Shoppa. Thank you. Happy driver. Shoppa. Ah, that's jävla god. Shit.
Oj, snäppar sig, jag tror en bog jag. Oh! Enemy movement! Break two of them. Two of them break. No. Ah, fan, gula. Jag har en sniper, ju. Var är han? He's cracked. I'm in their sights. Vad fan är han? Ah, okej. Okay. Crack, yeah. Jag behöver en pingpong. Enemy moving. One more is cracked. One shot. Okej, okej, okay, okay, I got it. One more cracked. What the fuck? Down. Vad du ringer klass för något för dig? Enemy movement. Hey, can I get back fucking, my M5? Sorry. It's yours. Oh, behind. In the skog. In the forest. In the skog. He's okay. In the skog. He's skog. Nej, nej, nej. In the skog. Så vi går till då. Yeah. Break. One shot. Yeah. One down, two suspects upside. Kan det vara de som har bounty? Yes. Oh, you're MP5. Okay. The enemy lost track of you. You're safe. And far, okay, bro. SMG. Car. Enemy UAV. Oh, don't take that. That miss. No. Full team. One down. In the hostel. Yeah. Yes, one down. I found a pistol. One down. One more left. No. Fucking. Oh, fuck! Sniper from other side. Madonna. Sniper from west side. Fogel. Oh, 50. Jag kommer dra upp två mål också, okej? Molotov lit! Enemy UAV on me! Enemy UAV on me! Nere! I'm hit! Good game! 5-1! GG! Fucking tjena gubben, Roger. Jävla idiot, jag tog min MP5, jag kunde inte vinna en enda close range fight för fan. Jag hade ju på med sniper och krigs. Ja, jag hade också samma, för jag hittade inte min MP5 för han tog upp den. All right. Jävla, det regnar ute och så är det strålande sol också, fan, perfekt det här. Fan, vad mysigt. Konstigt väder. Push it to the limit. Han var ju bara rolig den killen. Köpa ja. UAV, köp ammo låda. Hej, Bill Johnson. Hej, till dig. Åh, jävla vatten ligger i poolen. Det här är inte bra. Ja, men det är på täcket ligger så mycket vatten. Annars så blir det en massa pH-värden. Ja. Yeah. Ja, jag får fan springa ut snabbt och trycka ut lite vatten här, så jag. Hur är det hos dig då? Regnar det? Nej, inte just nu, men kom nog när som helst. Jäkla oväder. Alldeles svart på himlen. Black on the sky. Kanske gör sig en kopp kaffe. Nu jävlar har jag ju kaffe. Mycket till bra. Åh, det regnar ute. Jävla blöt jag blev. Fan vad mysigt. Skicka lite regn till mig. Oskan som varit, alltså, det har fan varit värre än vad det varit när det är oskat när jag varit i Spanien. Alltså. Det skakar i hela jävla huset. Nej, det finns ingen som ska hålla oss med det här. Jag var ju där nere i Spanien, då var det ju fan dåligt väder. Ja, då var det. Fan vad det var. Det här är ju helt sjuka huvud.
Nej, men jag var redan sen. Enemy soldier incoming! Va? Vem ska du göra? Han flög in i lastbilen. Enemy soldier incoming! Varför kör man inte med trunkorna, helt ärligt? Han är fan grym. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. 100 sniper. 100. 100 har bäst börjat på lasten hela spelet. Av alla spel. Den är grym. Det är Odessa. Scout på train, så det skiter vi. Superstar! Yeah, boy! Det var roligt. Åh, bauter. Åh, jag blir blöd! Battle Royale! Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Get me like an electric wheel! Baby girl! Hej då! Nej, tack! Vad ska jag? Ta bort switchen då. Där har du minst följare, va? Nej, skit, den stack då. Jag tänkte att ta bort den. Nej, jag menar om det dropp mycket och dra 3 stycken underut. Nej, jag tror jag måste ta mig här. Det finns löst på den i höjden. Jag ger dig mer nätter. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Positive ID on the bounty target. Håll kär, jag fick hitmark. Upp taket. Spin the mic down! Det knäckte upp på taket. Inte av mig utan någon annan. Och jag blev jättedownad av han. Upp på taket. Inte spänn på taket, sniper. Jonsson, kan du ta hand om han? Ja, vart han. Enemy movement! Hejdå! Kille. Men Dona, han, vad gör du, Grayson? Sätt dig i mark. Han har två där inne. Med RPG. Fight to earn redeployment. Jag tar en M8. Va? På taket, jag var inne. Han hippade två skott på mig. Det är en väldigt ful då, eller väldigt ful. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well placed gun. Be advised, fuck you! No. They're RTB at this time. The fight's begun. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Go back to the front line. Nick, eyes up. Jag är nästa rom eller ordning, men jag lutar lite till. Du är en 1100 spänn. Jag är nöjd. Ja, ja. Kom. Kom. Till mig. Droppa då. De ska blåda på er på snabba er. Enemy movement! Load out, drop headed your way. Det låg en massa plåsar in i det här huset. Enemy UAV overhead! Jag skulle ha haft en plåt i alla fall. Ja, den ligger fullt på blått. Nu går vi tillbaka till super och hemma. Jag lägger en plåtlåda här. Can anyone use this? That's a body of the year. Det är ingenting för honom. Gas is closing in. Ja,
Jag tror airport killarna kommer köra oss på Sverige. Ja, ja. Ja, det är fjärna atombomb som smäller. Enemy UAV over here. Time's up. Objective failed. Jag får ingen utslag på heartbeat här. Vad fan har de då? De har gått bort till tjänsten. Det är enda bajen som finns i närheten, förutom den vi var på. Ja, vi har till bounty. Jag tar någon annan, eller? Typ. Jag tar. Can anyone use this? Positive ID on the bounty target. Sort them out. Bounty target is down. Yeah. Well done. Har du? Jonsson, har du shotgun kulor? Ja, inte ändå. Jag går mot dem på airport nu. Vad ska jag köpa? Everyone is in space. Har du shotgun kulor på dig? Ja, ja, det är säkert. Vi ska se, ja. Bounty dog ju. Superfillorad, har två båda bounty hade. Kom till koppen här, var det där köper vi och vi. Helly. Blir man från bilen också. Enemy UAV overhead. Han mår inte bra då. Enemy UAV overhead. Nej, jag kan droppa. 210, jag kan droppa. Moving up. Hänga på den här spelen, köper UAV. Droppa kul och gör det just. Har du dött ammo refilling i AO? Ja, jag gjorde det precis. UAV entering the AO. Can anyone use it? Kan du dra nu av eller? Den är uppe redan. Ja. Vi har en jävel här bort. Två stycken. Contact front. Tre stycken. Kör ju frys. Den är fyra, fem stycken. Det är två lag. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Fyra stycken här. Oh, det är tre lag här borta. Objective is to eliminate the bounty target. Det här är han som hipfirear mig som vi har bounty på nu. Visst var det fler? Ja, ja. Det här är inte överklagande. Var det vänster eller höger? Throwing stun. En till. En ute. Ammo låda ut hos mig. Var det Jonsson? I fönstret direkt. Han är break, kom igen då. Fan! Det är break, han bara allvarligt. Nu kan han få ett lack i sitt hår. Fan, vilket dålig grej. Kortisen var ju inte det. Jag vill berätta för ringarna om du ville. Va? Att den inte är bra på avstånd. Ja, det är en ansen. Bara bra. Tack för frågan. Själv då, kör för min familj. Väst. Wow, Jonsson. Oh my god! Yeah, yeah! Tack för like, Ansel. Vet du vad det är? Jag ska ta en byxor också. Gött att höra, Ansel. Gött att höra. Ska jag sitta här i kallningar och tänka på Chrysler? Vad har vi för bra uppdrag? Hej då. Nej, mörre. Vad ska vi göra? Lösta till. Jag går ner, ta dem, gå ner. Fixa loadout, gå därifrån. Hade jag varit du hade ju hittat... Wow, det var pengar där. Är det oroligt att här? Nej. Your teammate has been marked as a high value target. Keep them protected. Oh, löder.
Bra, kan du ghosta med den? Den sniper ner på ett sammanhang. Ja, tack. Det är nog folk där, ja. Väg vänster, vad gör du? Noll! Nej, du skulle byta in den här också. Det är viktigt. Ja, det var ju fler där. Nej, gör inte det. Gå därifrån. Gå därifrån just och kör därifrån just. De pajar ju din lastbil nu. Snabba dig. Fan, vad du laggar. Oj. Gå och sätt dig i ett hus eller något så länge. Du har ju tid på dig tills gas kommer in. Bra. Nej, nej, inte det. Det finns ingen övervåning. Där, ja. Jävlar vad du laggar. Ja, du laggar sånt. 150 ms. 120. De kom nu. Granat. Granat. Va? Va? Det är också. Han var ju sniper där. Men han var i huset. Ja. Han står utanför. Nej, fan. Mitt emot den jäveln. Ja, våran lucky shot där du hoppade i fönstret. Gege på den. Vad fan, jag hade ju jättehög ping. Ja, det var ganska högt. Det var uppe i 120. Vi ska se. Ja, men du, han håller på att tanka ner. Ja. Vad tankar du ner? Vi stänger av det där kanske. Han laddade på den här bilen. Han gjorde det. Ja, det är bra att stänga av. Ja, du började ladda upp de videorna när du spelar, Jonsson. Nej, nej, nej. Okej. Okay. Jonsson är grannkärringen, vet du. Ja. Ja. Nej, inte dumt. Men fattar, det kan du vara lite. Jag är fett sugen på att gå ut och lägga mig i badet en söndag, så det var 42 grader där nu. Fan vad gött. Nice. Ja, YouTube ser jättebra ut. Jag är nöjd. I like it, like it. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Jag håller på att ladda min mus samtidigt som jag använder mina moves, som ser väldigt bra ut. Nu ska jag börja köra med. Fan vad kul! Bra. Och slå ihjäl folk med svärd. Jaha, svärd. Längre på ghostklass. Jag tycker Kallstix är roligare. Varför ska jag inte klassa? Är du med Jonsson? Nu tar vi dem. Ja. Va? Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Kom, vad är du? Ja. Nej, han springer igen. Get up, woman now. Stand by for deployment to the war zone. Svärd måste jag. Fan vad roligt det var. Ring man fort med svärd. På train nu, det är den sämsta koppen också. Vi hoppar downtown här, till lite annorlunda. Hej, I'll take it. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Vad är det? Va? Är det inte en bira? Yeah, boy. Bira. Oh, tack, tack. En bira och en whiskypinne här, vet du? Jäklar. Det är ju bara, vad är det nu för dag? En dag i veckan. Jävla aning om vilken dag det ens är. 29 det är det, alltså jag. Vad är det för dag, Kreisar? Ingen. Get to work! Bounty target identified. Slot the bastard. Jag behöver hitta svärd nu. Hitta Riot. Du vill ha svärd också. Kom igen. Det droppar inte igång. Ja, vi går trycka. Kom igen då. Innan de får mig med mig. Tyvärr hjälper jag er inte att trycka. För jag har en pistol och Riot. Det är spelar ingen roll. Blant. Min nästa hus. Taket för fan, han drog sippen upp precis. Nej, det gjorde han inte. Jag såg det, han hoppade ju sippen uppe. Jag stod ju bredvid sippen. Han är på taket. Ta sippen upp får du se. Nej, det... Visst är det så? Hinner du upp i trappan, antar jag sippen. Då måste han ju sitta längst upp. Sippen är safe. Stacka längst upp. Han är blå. Grip in. Bejta han. Jag blir skjuten från Nakatomi också, allvarligt. Ja, jag har tappat. Ja, okej. Fan, det är snajt. Nu har vi råd, nu går vi och kör. Kom igen, Fire, kom igen. Vad gör vi? Ja. Droppa fläkt då. Enemy UAV overhead. Droppa namn då. Can anyone use it? Var för din park? Jag såg bara sköt in i en ruta på Nakatomi bakom den. Nej, vi ska ha ett roligt game nu grabbar. Nu blir det kul. Be advised, your teammate has been marked as a high value target. Okay. Keep them secure. Friendly UAV overhead. Vi ska upp på Nakatomi. Ja, samma grapple. Titta på hans stora kom. Vad fan, det var tre i sådana fall. En har hoppat ner, en kvar uppe. Nej, de är längst upp. De är här ju! De måste mark till oss alla, kväll. Allvar. Fucking camper, alltså på allvar. Då får han inte dig. Fight to earn redeployment.
klarar det alltså. Han börjar skjuta på mig istället. Han har skjutit på mig med game assist på mig istället. Jaha, okej. Okay. Var han själv där uppe? Han har skjutit på mig. Nej, det var ju en extra. Jag känner gubben. Tack, tack. Han är 30 var han som gallar. Nej! Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Flashbang going out. Stand by for redeployment. Bara bra, snäckis. Jag går tillbaka till Lackatron, alltså. Tack för frågan, följ då. Jag tror alla mina grejer ramlar ner. Moving up. Wait, get to that. Redeploy to the AR. Oh. Om jag får skjuta nu, Kreiser. De är här. Gud, där då. Enemy moving! Enemy contact! Going this way. Han har inte klippt mina grejer. Nej, bara grejer bara. Nu fick jag någon jävla AK här som kom in då. Ja, men han har ju varit nere och tagit mina grejer, säger jag. Det är mitt vapen, jag dödade den med mitt vapen. Jag är supernöjd nu med sina 5 kills. Helikoptern är ju borta. Nej, olustat. Riksexan tar du för fan. Need recon ready UAV overhead. Ja, det är över det bak. Pengar där också. Alltså du ser han på, din minimum. Han är över dig. Det är fel upp ju en sån. Du behöver inte vara under. Fan har du så hög tid? Jag sitter på mobilen. Ja men någonting är galet. Det brukar inte vara så här högt. Du har framför dig, den nere vänster. Ser du inte han springa? Jo, han sprang förbi dig där borta. Jag tror jag fattar heller. Ner till höger. Utanför. Utanför. Farpit. Va? Ja, oh, koppen. Koppen är bort. Va? Så här fick jag bort. Bort med han. Innan hans polare kommer. Han löper varenda krona. Jag står i huvudet. Men han har precis köpt in 2 stycken. Du har loot här på toaletten också. Ladda om din AK. Nu är det en skatt löftigt på banken. Ja, där så. Jag finner. Aid station over here. Disregard. Tänk jag bara två. Ja, Jonas här. Ska vi taska även? Men bara fortsätt loota där i det området, det är olbart. Det går ju så mycket snabbare, springa höger och vänster. Fågel, gå ner vid han nu, gå inte på egna upplag som du brukar göra. Jag taska även tänkte jag. Här ligger en big stack utan. Här är lootat här. Här låg en tank. Där, bra försök.
Då har vi råd med Chrysler. Ja. Köper jag bort dem på polis så har jag pengar. Vi får ju 7-2. 624. Nej, vi får med. 4-6-24. Ja, fy. Vi har råd med lågor. Ja. Här, här! Allvarligt wallbangar med dem. Gå upp då. Han får mig också. Spring ut, Spencer. Fuck off. Ja, Micke Tano kommer. Helvete också, jag såg han alldeles sent. Hade du tänkt köra mycket, mycket? Updating playlist, Micke? Jag med. Ja, rebannat lite cheaters nu då. Det gör de inte på en playlist. Det är bara de stora. Vad heter det? Super duper Tano, ja Micke. Men hur många runder hade du tänkt köra? Säg till. Så du kan spela lite innan Tano kommer. Om du suger. Tano kommer, vi hinner nog köra ett game till så kommer Tano. Så du kan vara på ett game till. Eller ett game. Det är Mela som vill spela. Mela. Okej Micke, cool. Thank you for your understanding. By the way, Micke, har du varit inne och subbat på YouTube? Vi är live på YouTube också. Alla som kollar på streamen borde gå in och subba på YouTube. Hej, jag heter Nathalie Reder. Jag kommer från Kiruna. Jag skapade en vuxen dating-app på WhatsApp. Min tonåriga flicka har behov av hypersex. Du kan registrera det här utan att spendera några pengar. Nej, tack! Vad fan var det där? Jag får såna hela tiden. Det är inte kolla för mycket. Check your gear and weapons. Jag har nog fan kollat på polisen, jag vet inte när. 2018. Man får inga sådana medel man måste kolla på. Snacka. Nej. Det är bara att inte hitta till spann. Det är bara porrsurfare som får sådana medel. Cheater med. Nej. Oh ja. Nej. Jo. Appa, appa, data, appa. Level 33. På HS så var det enda en. Va? Lämna, han är cheater, så lämna. Jag stod ju med skölden på honom. Va? Såg ni det? Abla, bara cheater. TikTok så han. Yes. Nej, jag gick ner på en på taket. Jag hade skölden framme. Han miljade mig och får ner mig. Räcker min arm och döda mig. Va? Hur är det ens möjligt? Han vet svagpunkterna på kilden. Det finns ju inga svagpunkter inte på den angle. Vad fan snackar de? Nej. Det var ju bullshit. Man får, det får vi. Flipbander har vi. Ja. Det är den coola. QVZ-en. Mastercraft. Snygg. Tänk om du kan lägga ner lite tid på ett anti-cheat istället för någon jävla skin. Kommer aldrig kosta pengar. Det kostar pengar och de förlorar spelare på det så de kommer aldrig göra det. Alltså det, vad fan jag har läst statistik för det. Typ 22% av spelarna är aktiva cheaters liksom. Det är 22% av deras spelare som gör reklam på spelet. Ja. Det är klart de aldrig kommer ta väckta om. Ja.
Nej, ska vi dra bra game nu? Yeah, boy. John, tjena gubbe. Tack för like. Ja, det tycker jag. Jonsson tycker det. Vad tycker du, Kreisar? No shit, John. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Nej, det ska ha ett skitgame här. Okej, okej. Like. Det är fint game. Vad är poängen igen? Over here, found the helo. Wait, get to that. I want candy. Receiving hostile fire. Kom då. Kom Micke. Hängde sig fel? Nej. Mila skulle vara inom. Tack för den. Ja. Innan tar du på. Mila. Jag vill gärna spela. Hur var natten för dig då, Kreisa? Sa du? Hur var natten för dig då? Helt okej. Jag har bara ont i armen. Inget. Ja. Jag har fortfarande ont i armen. Ja. Du då, Jonsson? Ja, men bättre än första sprutan i alla fall. Alltså? Ja, jag har haft så jäkla ont i kroppen. Jag låg i fosterställning i sängen och ropade nästan efter mamma. Så. Jag hade samma sensation vi båda två. Bara ont i armen, det är det enda jag har haft. Ja. Jag fick jordens jävla huvudvärk av första på vänstra halvan av huvudet. Det var fan hemskt var det. Okej. Okay. Jag sa till min sambo det, jag har fan en pågående hjärnblödning, jag kommer fan dö nu alltså. Vad konstigt är det, slå olika, så jäkligt ja, olika. Jag har ju en kompis, han blir inlagd på IVA i 3 dagar efter första sprutan. Okej. Okay. Han fick corona och låg in i 13 dagar, han var ju dödsförklarad i 24 timmar typ. Ja. Yeah. Men de gjorde sånt hjärtstart på honom, då fick de igång honom igen och så fick han ligga där med... Ja, jag vet fan vad det heter. Syregas och allt möjligt jävla skit och blodförtunnande och grejer. Så kom han igång igen. Efter två veckor så var han helt frisk. Helt normal. Var ute och cykla 10 mil i vanlig ordning. Helt sjukt. Ja. Mycket kommer in på. Han sa att det var som att någon tog ett spännband och surrade runt hela bröstet så att du inte ens hade någon lunge kvar. Och spände ihop allt de bara kunde typ. Jaha, okej. Okay. Mila, är du kommer till Discord eller? Hallå, kompis. Ja, den slår ju fan hårt på olika alltså. Ja, så jäkligt olika. Bara man inte får den hela delta-sjukan, det hade ju varit döden. Vad är det för något? Det är delta. Ännu värre. Ja, det är corona-delta. Ja, okej. Okay. Är du aktiv ner hos Kreisar? Det är ju waiting room, Mila. Väntande rummet, rummet på de som väntar. Den waiting room, man sitter till där. Du vidrar dig till den rätt kanalen. Jag stängde ju alla klubbar. Det var utgångsförbud på typ, vad är det, mellan 1 och 6 i Spanien nu eller? Nej, det är öppet. Ja, för jag vet, syrran hon var inne i 12 veckor när de fick inte vara ute mellan 1 till 6 på morgonen. Du var inne. Nej, de 26 förra månaden. Ja, för hon var ju där i början på den här månaden, då var det så. De fick böter av polisen. Ja, du får inte gå ut utan en riktig anledning. Nej. De skulle hem från nattklubben när det var inte tillräckligt bra. Då kunde man åka hem i tid, tyckte de. Ja, och då får du en böter. Barcelona stängde ju alla nattklubbar igen. Kan ändå. Varför ger de mig lobbys på 125 ändå? Mila, kom till Discord! Han ser ju sånt i Discord. Man får bara in i waiting room så skickar vi dit, ha? Han ser ju inte oss i Discord. Kung är här just där. Jag ser ju inte dig. Så nu ska du se oss. Ja. Eller så sitter alla i Forever Alone. Ja. Hallå Mila! Fan. Du får sätta dig i waiting room så flyttar vi dig till den dolda kanalen. Nu hoppar han ner i waiting room. Vad gör han? Jag rör ingenting. Låt musen vara i fri.
Spela! Men han tyst, det funkar inte här på honom. Vi hör att han pratar här. Det går inte, jag vet inte varför. Något stämmer inte på honom. Då sitter vi här då. Support. Vi sitter här i väntan och spelar. Vänta. Varför hade inte du supportet här, Game? Supportage till Chrysler. Micke, hör du nu? Jag lämnar. Hej då, Micke. Hallå, Micke. Hej då, Micke. Hallå, Micke. Hej, Micke. Hallå, Micke. Jag hade lite skoll på lobbyn. Vilken ping vi fick på. Är du färdig nu, Micke? Nej, jag vet inte. Det är bara lyser och rött överallt här och allting. Jag uppfattar ingenting, alltså. Hur är läget med boys? Är det bra eller? Bara bra. Hur är det själv? Jag är la trött, ont i armbågen, vet inte vad jag gjort. Spela tennis? Nej. Det är nästan någon annan. Usch. Ja, då är Dr. Mike på plats. Receiving hostile fire. Jag lämnar så fort Thanos kommer sen. Det är lugnt. Ja, det är ingen fara. Det är inte den snabbaste killen här. Nej, jag får ändå säga, grabbar, jag är lite småsuppad där. När han väl är med så går det jävligt bra. Så det är så. Restaurant. Yeah, boy. Tack, like. Gas closing in fast. Get to the safe zone. Vet ni vem som alltid droppar här? Hitman Gaming. Är det vem? Hitman Gaming. Jaha. Ska vi ta Rico där? Nej. Vad har du för plan? Ge mig en plan då. Du måste veta. No, tack och köpa lovret. Vi dör alls. Gå in i samma hus då, så vi inte splittar. Helvete, jag ska vara jävla i grejen. Kommer ett lag till med? Nej, jag missade. De fick tag i en annan skål där. Nej! Ja, det fick de. Här är. Så vårt grön rock då. They strip the place. Fight to a redeployment. Ja, men jag han fick 8000 den här jävla lådan, tror jag. Fyra av mig. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Flashbang going out. In the sight. Burn it. Han är i rondellen nu, Mila. Kom mot dig. There are TB at this time. Your teammate's done in. Oh, can do the base. Your teammate is redeploying. Stand by.
upplåd det här. Mover. Har du droppat av helgen? Jag är redan nere. That's a kilo. Droppa själv. Check it out. Ta helgen, plocka upp dig. Ja, fortsätt blota där istället. That's a kilo. Check it out. Enemy launched an advanced UAV. Nej, folk här. Jag dör, hejdå. Your team is KIA. Han tog den exakt samma skuld som mig. Men han fick den. Lämna. Det var ju förra game, men jag lämnade en mycket bra game. Det här gills ju inte. Alltså när vi hoppar, kan vi hoppa på samma jävla ställe någon gång? Alla ska hoppa på... Nej, det gjorde vi inte. Vem landade inte där då? Jag var helt ensam i den jävla restaurangen. Du var för snabb in. Nej, jag var... Ja, men gå snabbt ner, vi ska ju ner och kötta. Vi ska vara ner först. Vi ska inte sitta där och vänta på att alla andra hoppar ner ju. Men ta det lugnt nu. Men boys, what the fuck, yo? Rök en sigma ner. Vi är inte på semester, ska hålla oss i luften. Gå ner på objective. Gå ner, ta vapen och börja fightas direkt. Alla ska hålla sig i luften och kolla, han är här, han är där. Skit i det, gå ner på där vi har pingat, gå ner dit och så ja, gör de på jävla ställen någon gång. Alla ska hoppa på, så nej, snabbt vi kan, bara ner dit. Vem landar inte där då? Jag var helt ensam i den jävla restaurangen. Du var för snabb in. Nej, ja, men gå snabbt ner, vi ska ju ner och kötta, vi ska vara ner först. Vi ska inte sitta där och vänta på att alla andra hoppar ner ju. Men ta det lugnt nu. Men boys, what the fuck, yo? Rök en sigma ner. Vi är inte på semester, ska hålla oss i luften, gå ner på objective. Gå ner, ta vapen och börja fightas direkt. Alla ska hålla sig i luften och kolla, han är här, han är där. Skit i det, gå ner på där vi har pingat, gå ner. Vad tryckte jag på F-tal där? Va? Vad fan är det? Vad var det? Tack Andreas. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Vad fan gjorde jag där? Det var ett klipp, eller hur Andreas? Ja, det var det. Är du gladare nu? Röka lite. Håll käft. Älskar dig. Shit, det är lång bim. Stäng av. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Det finns inget som heter du är för snabb ner. Då gör jag det rätt. Det är ni som är för slöa ner. Ja. Kom igen nu grabbar. Va fan? Jag lovar jag ska vara snabb ner. Jag ska fan droppa rätt i planen så det är snabbt. Ja men okej, bra. Då har vi ett objective. Här har vi. Snabbast ner, kom igen. Jag ser ingenting av Black. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ja, nu ser du. Håll ner framknappen. Tryck in framknappen. Bara raka vägen ner alltså. Eliminate all targets in the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kolla, alla fyra här. Ingen kom med oss. Underbart. Underbart sett. Jag fick inte upp drag. Fick. Två stycken utanför. De är knäckta. Knäck. En till. Ja. Bra. Jag kommer bara till den frågan. Han är knäckt. Oh. Ligger alla nya och då kommer de med vapen. Jag har ingenting. Nej, han har bara pistol. In i toaletten, vänta. Ja. Teamwork, precis. Fokus, fokus. Tjusen, tjena King. Tack, like. Next. Helt av. Här är stannad. Det är fel. Stickus. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Sort them out or capture the objective. Nathan, bakom. Flashbang going out. Oh, and meet them. Oh, vilken god lag alltså. Är det två kill så där, eller? Ja, det är fullt lag här. Det är två fulla lag här. Jag ser det. Och där också är det folk. Hot down. Good team, mate. Got a proper sorting. Alltså, fattar inte om de kan skjuta genom väggar och grejer alltså. Tre på sig. Är de i samma hus eller? Kan du bränga trappa? Enemy movement! Enemy contact! Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Det är Jumons här kvar, kom igen nu, kör stegar bara. Gå down. One shot, it's literally one shot, it's literally... Right, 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 right. Oh, nej, där var ju bra. Vad fan kan jag missa? Enemy UAV overhead. Teammate has been cleared for redeployment. Många kvar här så. En down, en down, en kvar. Dö inte. Enemy UAV overhead. Jag tror jag är på taket, jag orkar inte. Han finishar mig mycket kul som helst. Enemy UAV overhead. Is he middle floor? This is KIA. It's up to you now. Det står på topp. Du har 10 skott ännu bara. Muren och plejta skulle jag tro. Han är där in. Det är den närmsta kontrakten du kan this? Göra som finns i världen. Fan. Det försvann nu. Kontrakt. Vad var det? Supply försvann. Men vad? Okej, moving. Då har vi sprungit hela vägen dit. Yes. Ja, ta hojen. Enemy UAV overhead. Aid station marked. Han har springit runt hela vägen och gått dit. Enemy UAV overhead. På en lastbil där som inte ska slå där. Och bye. Hey, found a light vehicle.
det är väl långt att hoppa i risk. Bort pingen på nästa. Jag hade loot i lilla huset bak. Jag har sett lådan här så ligger det väl ett bra vapen där. Kommer lite där. Loot i lilla huset. Ja. Det. Jo. Ah, då var det inte. Okej. Här var sådana lagar jag. Taking wheel. Profilera han på. Vi får byta toaletterna här. Det brukar vara lugnt. Wow, han är precis här ute till väster. Vi är med simma. Brandstation, där uppe. Contact, front! Taking wheel. Jag måste märka. Gas is inbound. Marking new safe zone. En till. Rotar. De var tre pers. Verkar att leka med de killarna. Nej, då kommer vi inte igenom fönstret. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Nej. Nej. Battle Royale. I'm
Avoid the gas. Get to the safe zone. I'm fucking doing it for Hoopa. Okay, we got this. We got this. Uppe eller nere, uppe. Jag går in exakt. Där. Okay, Oscar Mike. Markant, I'm going. Lock in, man. I den blåa kondomen går jag in. Tar jag ner och bara. Head for target location. Enemy dropping into the AO. Det är bara fler extra. Enemy targets in the AO. Boom! Vad det lagga! Två gånger. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Du ligger två där nere och stäng. En till. Got him. Thank you. Enemy UAV overhead. Here, girl. Priming AT mine. Du får köpa en Jons. Är det någon som behöver plattor eller någon plattor? Ja, fixat. Han sprang så långt ögat jag kunde. Jag sprang åt ett håll. Vilken byte har vi? Hej, found vendor. Stack up if you need. Overhead.
Va? Den har fastnat. Jag måste vänta en stund. Eller vänta, vänta, vad händer om jag tar upp den här? Går det då? Jo, där är den. Droppa. Nothing, friendly loadout drop on the way. Can anyone use it? Field upgrade. Never mind. Found a field upgrade. Vart folk här? De är på bountyn. Lastbil. Åker vidare. You're being tracked by an enemy team. Found a field upgrade. Alltid alltså. Gå tillbaka till mig. Jag sniper där med folk på tent där högst upp. Enemy UAV over here. Här. Enemy movement. Vad du har vi också. Jag tog bounty dessutom med. Lastbil. Alltså jag går upp fram till Tensta. Parking armor. Det är ingen uppe på Tensta. Är det inte det? Nej. Det är väl dem då? Han blir en sniper därifrån då. Jo, det är folk här uppe. Det och det är det de med. Det var full fight här, har du? Jag hörde bara. Ja, jag är knäck från dem där uppe. Jag är på väg upp. Ja, nu såg jag. Any break, två stycken på vänster hållet. Prep for area recon. Med ghost här till mig. I'm hit! Nej, fucking flash me that new shit. What a flash you. What kind of flash you? This is too close. Be advised, you ain't being seen. Don't I have kicking or something? Dude, I ain't over for my talking. Fun! Gas is closing, get to the new safe zone. Enemy UAV overhead. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Holy fuck! Han har båge, på sig. Det är en till här höger. Vad stod den? This is the gulag. Surviving, you can redeploy. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Fight started. Get yourself sorted. You're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Right back to the front line. Only iron sharpens iron. Han stod kvar. Ingen ghost, men en empan. Gas is inbound. En down där uppe. Ja, det var han med... Frost. Ja. Everyone is in safe zone. Nu är de fyra stycken där uppe. Carry ammo if you need it. Taking supplies.
Pidän käy solo. Joo. No nää ei kotu, kun mä lähtin nyt temperature on nörpä. Libel se cash pin fågelställe. Hon bara sitter där fula så de här grabbarna. Enemy UAV overhead! Jag har inte ghost längre kan jag säga. En inte ghost. Jag har en 4,8 meter. Gunting, gunting. De visar ju inte sig. De står bara där uppe och fula sig. Tryck inte ner ut. Det är alltid värt. Bara backa loot. Loot, loot. I'm in their sight. Close load här. Replotar. Tre sex, då tiden där typ. Aj. Du säger. Nej. Airstrike target designated. Strike 3-1, good in båda, behövs inte vara. Vi går tillbaka till train. Enemy UAV overhead! Nice! Vi går till loading nu. Håller vi ihop, och så dör vi det här laget. Yeah, boy.